sträck! Men det är långt kvar. Vi ska precis dra igång match nummer 15 och det är 21 matcher så det kan hända mycket på den tiden. Killa! Dra! Där är Unnaryd och Löftadalen igång och Unnaryd i mörkblåa tröjor som tar sig an Löftadalen i ett något ljusare blåa tröjor. Unnaryd sätter en press på Löftadalen och har skaffat sig den lilla försprången. Men det är långt kvar. Löftadalen är ett svårt lag att flytta på. Man får i dragkamp kämpa för varje meter. Det är mycket sällan att man får någonting gratis. Det kan se enkelt ut, men har ni inte provat så gör det. Får ni veta hur lätt eller svårt det är.